Välkomna! Vi ska köra lite trendteori med ingen mindre än Kavastu. Tack! Välkommen i studion. Ja, tack. Och du använder ju ofta trendteori i din aktiestrategi. Mm. Och du brukar prata om 3 vågor upp, 2 vågor ner. Mm. Utveckla den gärna lite. Först och främst så handlar det om att stryka marknaden medhårs. Att göra precis som sannolikheten säger. Mm. Uppgång, ligg på uppgång, nedgång, ta det lugnt. Marknaden har en tendens att röra sig i 3 vågor uppåt och i 2 vågor nedåt. Mm. Det är ganska svårt att skilja dem där. Men vi har här på den här tavlan till exempel 3 vågor uppåt. Och jag tror idag att vi befinner oss här på någonstans på marknaden. Ja, någonstans där. Och det kommer jag tro tills jag blir motbevisad. Ja. Det som är intressant med de här vågorna det är att första vågen är ganska osäker. Sen kommer en rekylvåg som inte brukar vara så kraftig. Sen har vi en lång våg uppåt där många är negativa att det kan fortsätta stiga. Men det stiger sakta men säkert. Mm. Sen har vi ett kraftigt fall och sen har vi euforifasen. Och när euforifasen drabbar börsen, det är då man ska vara på sin vakt. Det är då man vara investerad. Ja, nej, men man säger att det är då ofta börsen toppar efter ett tag. Okay. Och då skapar man ballongen som blåses upp och sen sticker man hål i den. Och då går det ner. Och många nya aktieintresserade kommer in där för att då ser de att många tjänar pengar. Ja. Så att det här tror jag kommer komma så småningom. Men och hur mycket, vad pratar vi för tidshorisonter i varje sån här delvåg? Det kan vara mellan 4 till 8 år. Som den totala vågen, bullmarketen bara. Ja. Och den där kan vara 1 till 2,5 år ungefär, den andra nedvågen. Okej, okay, så att sen finns det ju då ingen givet facit att det alltid varar i x antal dagar. Nej. Utan det är lite svårt att avgöra, men du har hittat den här tendensen. Och du är ju inte ensam om det, utan nej. Det är många som har den här tendensen i marknaden. Det intressanta är att folk tolkar det så olika. Ja. Att en del menar på att vi är här. Mm. Bara för ett halvår sedan så trodde folk där liksom tolkningen. Ja, den är olika. Det är olika. Men du sa att du kommer tro på det här tills du blir motbevisad. Ja. Hur vet du att du blir motbevisad? Nej, när vi går ut trenden och att det här inte stämmer. Okay. Det är stämt så bra. Det ligger precis i fas hela tiden. Ja. Och hur kantas då den här bear-perioden? 2 vågor ner. Hur brukar de se ut? Ja, det är ju framförallt den första vågen som för ner marknaden brukar ta ungefär 60% av hela nedgången. Ja. Sen kommer det. De negativa nyheterna, de är inte tillräckliga för att kunna pressa ner börsen. Mm. Det har gått ner för mycket helt enkelt. Sen går det en period när kurserna börjar stiga. Stormens öga. Och sen så ska sista det negativa ut. Och då är allting nattsvart. Då åker allt ut. Ja. Och alla negativa. Det är då de brukar säga till en, oj, håller du på Maxi fortfarande? Det är då det är intressant. Ja. Och vad gör du då? Nej, jag tycker det är ju längre ner desto intressantare. Men jag gör som så att efter en optimistvåg, då säljer jag allt. Okej. Okay. Nu ökar sannolikheten för att det kommer en negativ. Ja, jag vet vad jag har men jag vet inte vad jag får. Jag spekulerar inte på någon nedgång. Jag bara ligger likvid och väntar. Mm. Däremot, när man kommer till den här vågen som det ska börja gå uppåt, då kan jag gå in lite grann. Just det. Och sen kliver jag av när det börjar gå ner igen. Den sista nedåtvågen. Ja, ja. Så okej, 3 vågor upp brukar en bull market kantas av och 2 kraftiga vågor ner brukar en bear market kantas av. Tack så mycket Arne. Hoppas det har gett dig lite mer tankar och idéer i alla fall för hur man kan välja att se på börsen ur olika trender. Sen som du är lite inne på, det finns ingen givet ramverk för att så här långt kommer det gå, så här många år är det alltid. Nej. Utan marknaden kan förvåna en ofta. Men åtminstone den här tendensen och det här mönstret tycks uppstå och återupprepas. Det är 5:e gången mönstret kommer nu. Jag startade med aktier 83. Det är 5:e bulltrenden som jag arbetar på nu sedan jag startade med aktier. Ja. Bra. Tack så mycket för att du kollat. Och vi ses framöver. Tack.